Du lyssnar på World Tour of Skåne med Johan Glans. Jag vill att ni ger en stor applåd till Eslövs egen King of Comedy, Johan Glans! Hej! Hej allihopa! Hallå! Välkomna hit! Jo då, så att om ni här framme undrar varför jag har puder på mig idag, så är det för att vi filmar här. De sa det till mig innan att för tv-skull så måste de sminka mig, för att annars så min naturliga hy kan uppfattas som obehaglig, sa de. Så att, vet du, om de inte sminkar mig så hade folk så där börjat ändra färginställningen på tvn och sånt där. Men fan, vi köpte den ju nyss, ju färgerna är helt... För jag brukar inte pudra mig i vanliga fall. Det brukar jag inte göra. Det vet ni, det blir allt vanligare nu för tiden att killar gör det. Innan de går ut på krogen. Att man kanske lägger en liten foundation i smyg. Så metrosexuell, har ni hört det? Det är ett nytt sånt här modeord. Det är killar som, de är lite feminina och sådär, men de gillar tjejer och så. Men kanske innan de går ut att de målar ögonfransarna lite grann och sådär. Metrosexuell. Jävla löjligt ord. Vad var det för fel på tösapåg? Eller hur? Vi har ju ord som funkar. Varför ska vi börja? Vet du vad jag brukar, när jag ska gå ut på krogen för att komma i stämning, då brukar jag tänka att jag har en egen signaturmelodi.